allihopa! Idag ska vi hitta omkretsen på den här rektangeln. Räkna omkrets. Rektangel är en figur som har två olika sidor. Så till exempel denna. Denna sidan är 4 centimeter och så den också motsatt sida. Så man kan göra ett streck här och ett streck här. Det betyder att de är motsatt sida. Så om denna 4 centimeter ska denna också vara 4 centimeter. 4 centimeter. Denna är 8 centimeter, men den är inte lika som denna. Så denna är också 8 centimeter om det är samma. Så man kan göra 2 streck här. 2 streck här. Det betyder att de är motsatt sida. Så om detta är 8 centimeter här på detta strecket och den är motsatt sida, så då är den också 8 centimeter. Omkrets betyder alltså en människa här som går runt hela denna tills den är tillbaka till sin plats där den började. Så början ska den gå så tills den är där han började. Så det betyder att han går runt denna fotbollsplanen, låtsas det. Han går runt den tills han är tillbaka. Så nu kan vi först göra här. A. B. C. Och D. Så vi kan göra här. A lika med A, B, C, D. Så lika med igen. Så skriver man A, B, plus Vad betyder AB, älskling? A, denna bokstaven, och B. Så det betyder från A till... Till B, det är 4 centimeter. Okej. AB plus B till C 8 centimeter. B skriver man och så C, små bokstav. Och så gör man plus igen. C till D är 4 centimeter. Det är motsatt sida som denna, så det är samma sak. C. D. Nu sista minuten ut. A till D eller D till A. Det är samma längd som denna. Det är 8 centimeter. Och vi tar A, D. Så. O. Det betyder omkrets. Lika med. A till B. Det är 4 centimeter. Då skriver vi 4. Och vi ska inte glömma de här centimeter. B till C är 8 centimeter plus. Så. Plus 8. För att
A. Det är 8 centimeter. Då skriver vi 8. Vi ska inte glömma centimeter är. Så. Och lika med 4 plus 8, 12. Och 4 plus 8 också 12. 12 plus 12, det är 24. Så då skriver vi 24. Ja, vi glömde väl inte centimeter. Vi skriver centimeter också. Så 24 centimeter. Så när denna människa har gått gubben, eller streckgubben, eller vad den heter. När den har gått rundan så är det 24 centimeter. När människan har gått hela denna till sitt igen, där han började, så har han gått 24 centimeter. Så omkretsen är 24 centimeter. Tack så jättemycket älskling. Bra jobbat.